Jag ska förenkla det här komplexa talet och ange realdelen till z och imaginärdelen till z. Jag tar och skriver utan parenteser här så z är lika med då 1 plus 2i. Sen ett minustecken före nästa parentes. När jag tar bort parentesen så ändrar jag tecken. Så minus 2 minus i. Och då lägger jag ihop realdelarna här. 1 minus 2 det är detsamma som minus 1. Och 2i minus 1i det blir plus 1i. Så här har jag det komplexa talet z, minus 1 plus i. Och realdelen för z då. Det är då detsamma som det här. Det är då minus 1. Och i maskinärdelen av z. Det är ju då siffran som står före den här enheten i. Och vad har vi då för någon siffra? Jo, det är en etta. Även om den inte står utsatt så kan vi skriva det här som en etta. Så så svar. Z är lika med minus ett plus i. Och realdel Z är lika med minus ett. Och i maskinär Z är lika med 1. Sådär.